välkomna till Morningstar. Solen lyser rätt i ansiktet på mig nu, det är rätt gött faktiskt. Det är vår och det är mars. Mitten på mars är det snart. Jag sitter här med Lampard. Och bakom mig, jag ska filma där. Där. Så är det Halmstads trafikskola. Och när man går trafikskola, nu var det väldigt insommat här. Då lär man ju sig att köra bil och jag har gått på trafikskola. Du var faktiskt övningskörd med mig. Jag var handledare och lärde dig att backa. Jag och massa annat. Och så fick jag mitt körkort. Men vet ni, jag har lärt mig väldigt mycket mer efter skolan. Alltså efter trafikskolan. När jag har prövat mer och mer att köra bil och varit i olika situationer med bilen och på vägarna och sådär. Så har jag lärt mig ännu mer. Och det är faktiskt så att jag tror man aldrig slutar lära sig. Och faktiskt är det så när jag läser Bibeln så lär jag mig ännu mer. Hur man ska vara och vad man ska säga och vad Jesus tycker är bra. Och det är ju bra att faktiskt likna honom så mycket som man kan. För han var en väldigt bra person. Han är en väldigt bra person. Så man kan aldrig sluta lära sig. Och det är väldigt bra. Och nyttigt och bra. Så, det var dagens Morningstar. Du får ha en bra dag så syns vi imorgon. Tjingeling. Vill du säga hej då? Hej då.